Katarina Kärve och har YouTube-kanalen Hitta vidare. Och där funderar jag lite på varför vi människor inte mår så bra som vi kan. Till exempel, varför är det så många som får utmattningsdepression i ett land där vi har tak över huvudet och mat för dagen och ja, det mesta är ändå ordnat för oss. Och en sak som jag har funderat på, det är just varför är det så många som faktiskt mår så dåligt och går så långt så att de får utmattningsdepression och faktiskt inte längre kan jobba. Och jag tänker att det är att man långsamt vänjer sig vid att må dåligt. Undan för undan så mår man sämre och sämre. Man sover dåligt, vaknar på natten och grubblar och oroar sig för att man inte får tillräckligt mycket sömn till nästa dag. Man nästa dag så går man omkring som i en dimma, men man ska klara av allting. Man kanske går omkring och tänker mycket negativa tankar om sig själv och sin tillvaro. Man kanske andas för ytligt här uppe och får lite yrselkänslor. Man kanske får hjärtklappning, man känner att hjärtat slår väldigt starkt. Man kanske har lätt för att bli arg, man får ilskeattacker på ett sätt som man normalt inte brukar. Man känner inte igen sig själv. Livet blir gråare och mindre inspirerande och man har ingen energi. Tårarna ligger nära till hands när man möter motgångar. Man orkar inte mer. Man får ont i axlarna och man får spänningshuvudvärk och ont i magen och kanske diarré. Och det bara fyller på. Man börjar plocka bort saker som man mår bra av. Man plockar bort att umgås med vänner och man orkar inte träna som man normalt borde och man till slut så fokuserar man bara på att orka med jobbet och det som tar energi på privatlivet. Och så märker man inte hur energin bara eroderar ur kroppen, ur själen. Allting bara tar slut och plötsligt en dag så orkar man inte mer utan att man riktigt har hängt med i hur gick det till? Ja, egentligen har man ju förstått faktiskt. Kanske har vänner och familj och arbetskamrater ställt frågan hur mår du egentligen? Hur är det med dig? Och ja, vi har nog förstått att det inte är så bra, men vi har tänkt att jag ska bara bli klar med det här, sen ska jag vila. Jag ska bara gå i mål med det här projektet eller jag ska bara bli klar med någonting eller jag ska bara sen så ska allting bli bra, sen ska jag vila, sen ska det ordna sig. Men så kommer man inte dit utan man kör rakt i diket istället. Man är utbränd eller utmattningsdeprimerad. Man vet inte ens om att man är deprimerad. Vet inte hur man ska känna igen symptomen. Och så är man deprimerad. Man är utmattad. Man blir förhoppningsvis sjukskriven och gärna på heltid så att man verkligen får chansen att återhämta sig. Och då kommer behovet av vila, behovet av sömn. Att inte ha så mycket krav på sig. Att inte bara för att man får vara hemma börjar rensa ut i garderoberna och städa hela huset eller hela lägenheten och ta tag i en massa hemmaprojekt som har legat och gett en dåligt samvete. Utan att man faktiskt ger sig själv chansen att vila. Och när energin börjar komma tillbaka, inte övertrasserar på energikontot utan faktiskt tar det lite lugnt.
För det verkar vara en klassiskt problem att vi ska bli friska fort. Vi ska vara duktiga personer som blir friska fort. Vi ska inte ligga samhället till last. Vi ska inte vara besvärliga för vår familj och för vår omgivning och för vår arbetsgivare, utan vi ska vara duktiga och komma tillbaka fort och inte vara sjuka. Och det är inget fel på mig, nej, nej, nej. Jag behöver inga sömntabletter, jag behöver ingen stressrehabilitering, jag behöver ingen terapi, inget fel på mig, jag är bara trött. Mm. Någonting sånt befinner vi oss ofta i. Och då lägger vi faktiskt kroppen för oss själva när vi inte tar emot den hjälp som finns att få. För det finns mycket bra hjälp att få från olika håll. Och olika personer säger att de blir bra av olika saker. Men att få prata med någon, att få dela sina upplevelser med någon, kanske också i grupp med andra som går igenom samma sak som en själv, det är flera som uppger att det har varit en viktig väg tillbaka. En annan sak som jag också tänker på, det är att man kanske inte ska tillbaka. Man kanske inte ska tillbaka till den man var när man blev sjuk. För den man var när man blev sjuk hade ju någonstans fel i sina prioriteringar. Man prioriterar inte sig själv. Man prioriterar allt och alla runt omkring sig. Och då gör man slut på sin energi. Kroppen försöker tala om för en på olika sätt att det här är inte bra. Och man lyssnar inte, för man tror att man klarar av mycket mer än vad man faktiskt gör. Så man behöver faktiskt omdefiniera sig själv. Och det är också något som jag märker, att många av dem jag träffar som har gått igenom en utmattningsdepression, och som var av några har jag intervjuat och lagt upp på YouTube-kanalen, och några har jag pratat med som kanske inte känner att de vill vara officiella med sin historia. Men de inser att jag måste ändra på ett antal saker. Jag behöver fundera på vad jag vill. Jag behöver fundera på vad som ger mig energi. Jag behöver vara rädd om min energi. Jag behöver må bra. Och så börjar en resa som kan ta väldigt olika lång tid. För en del går det ganska snabbt, bara några månader. Och för en del kanske det tar flera år innan man liksom är på fötter igen. Och visst, komma tillbaka till arbetet, det är ju nödvändigt. Vi behöver försörja oss, vi behöver pengar, vi behöver mat för dagen. Och jobbet kanske är en anledning till att man blir sjuk. Men inte alltid bara jobbet eller ens jobbet, utan det kan ju vara någonting privat som gör att man blir sjuk. Men man har för lite marginaler. Jobbet tar viss del av ens energi, och privatlivet, familjen eller relationerna man har tar en viss del. Och så kanske man inte fyller på. Man kanske inte sover tillräckligt, man kanske inte äter bra. Man kanske inte unnar sig själv det som är viktigt för just dig. Och då kostar det på. Så trots att vi bor i detta otroligt fantastiska land som ligger i topp på massa ligor och över bästa landet att bo i världen på, så bränner vi ut oss. Och det här tänker jag att jag vill titta mer på. Så vill du, så följer du mig på min YouTube-kanal Hitta vidare. Jag finns på Facebook också. Och du får gärna skriva frågor eller gilla och dela eller vad det kan vara. För jag kommer intervjua och träffa flera olika personer som kan ha ledtrådar på vägen till ett bättre liv. Att hitta vidare till ett bättre liv. Vi ses. Ha det bra.